Nu följer Nyhetshelgen med Ingrid och Maria. Hejsan, hejsan allesammans. Hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Nyhetshelgen. Idag med nummer 183 och med titeln Roffar mentaliteten. Jag heter Maria Selander och med mig som alltid min kära vän och kollega Ingrid Karlqvist. Hallå, hallå allesammans. Roffar mentaliteten, Ingrid, vad vill vi med det? Jo, det är ett antal saker här som har hänt i helgen och slutet förra veckan som fick dig att utbrista vilken roffarmentalitet. Och då sa jag, den rubriken tar vi. Jo, det är ju först och främst var det ju den här Norrtäljemoderaten Staffan Körnhammar som ni ser på bilden där. Som ju gjorde sig känd för att stå svarslös i 26 plågsamma sekunder. När han skulle förklara varför han hade höjt sin egen lön med 30%, tror jag det var. Nu har han då avgått. Sen är det ju fler, var sossar i Eskilstuna som också panghöjde sina löner. Och sen har vi den här läxhjälpsskandalen där inte minst somaliska föreningar har fått ut massor med miljoner för att hjälpa de somaliska barnen att läsa läxor. Men det har de överhuvudtaget inte gjort. De har stoppat pengarna i egna fickor. Vi ska ta ett grepp om detta lite senare i programmet, att det är liksom den här roffarmentaliteten är som en cancer på samhällskroppen. Och försöka göra en analys om hur gick det här till. Svenskar har ju alltid varit hederligt folk och hög tillit och allt det här. Jag försöker göra en liten analys av hur den här cancern har spridit sig. Vi har ju en spionskandal också som har pågått ett tag. Men nu är det rättegång mot de här två iranska bröderna som misstänks ha... Ja, vad har de gjort? De har lämnat ut Säpos personallista, de har kanalisat alla möjliga... Exakt vad de har gjort är ju, det mesta är ju sekretessbelagt. Därför att det är inte meningen att det ska komma ut. Det är därför de står inför rätta för spioneri. Och det är då storebror som har jobbat både på Säpo och på Must. På det allra mest hemliga kontoret för särskild inhämtning. Visserligen då som handläggare, men han har ju då till exempel haft tillgång till olika personallistor och så. Och sen har då lillebror... Innan du fortsätter, MUST är alltså, det är försvarets underrättelsetjänst, va? Ja, militära underrättelse- och säkerhetstjänsten tror jag det ska utläsas. Ja. Och lillebror har sedan tagit hand om dessa uppgifter och sålt dem till Ryssland. Det nämns GRU, den ryska... underrättelsetjänsten. Och detta har alltså pågått i hur många år som helst. Man började kolla upp på dem redan 2017. Mon Dieu! Ja, vi ska bena lite i det och komma med lite fågelkvitter också såklart. Ni vet ju att Ingrid har sina hemliga fåglar som kvittrar i hennes öra. De tillhör, vad ska vi säga, underrättelse- och säkerhetsbranschen. Ja, kan vi säga. Brukar ha bra info om sånt här. Yttrandefrihet i fara då, Ingrid? Ja, det är what's new, höll jag på att säga. Ja, precis. Men nu är det då en grundlagsändring som man med största sannolikhet kommer att klubbas igenom i riksdagen på onsdag. Och vi ska fråga oss om det verkligen kan vara en struntsak eller så är det någonting jättehemskt. Det ska vi göra och vi ska också berätta att dagens datum är den 14 november 2022.
Vi närmar oss 8000 prenumeranter på YouTube och det tycker vi är oerhört trevligt, så att fortsätt att prenumerera på oss på YouTube på kanalen Hopp för Sverige. Vi har i sändande stund, inspelande stund, vad har du skrivit, 7840. Ja, jag tror det är 100. Det är 100 nya sedan vi började uppmana er. För det har vi inte gjort på länge, för vi tänkte, nej men det gör man väl, man prenumererar väl på en kanal. Men vi hade ju, har ju en tittare som tyckte att vi skulle försöka nå 10 000 innan året är slut. Det blir så. Men vi kan väl komma över 8 000 tycker jag. Eller nå 8 000 i alla fall. Ja, absolut. Och det gör vi ju enklast genom att ni tummar upp på YouTube. Mm. Ni vet här nere för tryck tummen upp, dela programmet och skriv kommentarer på YouTube, för att det hjälper med YouTubes algoritmer. Då tänker, ja, det har ni ju blivit jätteduktiga på. Ja. Jag är så tacksam för er. Vill man bara göra någon tummen upp eller skriva hej ja. Er eller någonting sånt. Så när man har mycket interaktioner med sina tittare så blir man belönad av YouTube. Mm, så är det, och ni får även gärna såklart stötta oss med en slant. Det gör ni enklast via ingridomaria.se, där det finns Swish, bankgiro, medialink-knapp och den superfiffiga donorboxen där man kan bli månadsgivare. Mm. Ska vi kasta oss över första ämnet då, som är Sölvesborgs-skandalen? Mm. Ja, vi berättade ju i, nu är jag lite dagvill här, men det måste väl ha varit i torsdagens podd, va, som vi berättade om att det hade demonstrerats på torget i Sölvesborg. Mm. Och vår kompis Sverigebilden var ju där och pratade med lite alla möjliga, tror vi hade ett klipp redan då med Emily Pilthammar, moderaten. Mm. Före detta moderaten, numera med. Och Sverigebilden fixar även en pratstund med Louise Eriksson, där hon benade lite i vad är det egentligen som har hänt, som hon ser det. Och vi tänkte titta lite på det. Det gör vi. Vad är dina tankar och reaktioner kring vad Moderaterna har gjort här i Sölvesborg? Det var ju oväntat, lär jag säga. Jag tror att det var senast 3 dagar innan valdagen som man gick ut på Facebook och talade för ett samstyre. Att man skulle rösta på Moderaterna för ett samstyre. Och sen hände det här. Det var väldigt, väldigt oväntat faktiskt. Så pass tätt in på själva valet så fanns det ingen indikation på att det skulle ändra sig, så att säga? Nej, nej, du kan ju själv gå in på Facebook-sidan så kommer du ju se att man uttryckte sig på det sättet. Och det man menar ifrån moderat håll, att förhandlingarna på något vis gått i lås, det stämmer ju inte, för vi har ju inte haft några förhandlingar. Vi har haft möten om formerna för förhandling, men vi har aldrig förhandlat. Och min sista vädjan som gick ut till Moderaterna, som vi saknade återkoppling från, den kom den 19. 2 dagar senare står man i presskonferens med Socialdemokraterna och är överens om poster, överens och hittat politisk samsyn. Man nämner ingen politik. Så väldigt mycket tyder på att det är pengar för individer. Jag har intervjuat flera personer här idag och nästan alla har återkommit just till det, som du säger, att det handlar om pengar. Är det så? Är det verkligen så att det är ens egna plånbok kommer i första hand och väljarnas röst i andra hand här i Sölvesborg, när det kommer till Moderaterna då? Ja, mitt svar är att jag skulle vilja säga nej, men min analys är att det är på det sättet. Därför att det är vi som har värdjat om politiska förhandlingar, för vi insåg ju att vi är så stort parti nu att det är vi som kommer behöva dela med oss av poster. Så därför sa vi att vi behöver ha en politisk överenskommelse parallellt. Och där var man inte intresserad av att diskutera politik, utan man ville ha ett kvitto på vilka poster man skulle få som är lite högre arvoden på. Och när vi då ville ha en politisk överenskommelse, då slutade Moderaterna att återkoppla. Hur, kan du beskriva lite kort, hur har samarbetet sett ut med Moderaterna de senaste 4 åren? Moderaterna har ju haft 3 olika ledare under mandatperioden. Övriga partier har ju haft samma. Och de här 3 personerna har ju haft lite olika, kanske ideologisk grundsyn. Någon är mer konservativ och någon och sådär. Och det är den personkemi som många pratar om. Jag upplever att den här samstyret andan som vi kallar det, där vi har en ödmjuk ton mot varandra, respekt, och man också tar hänsyn till allas
väljare. Den upphörde när det sista ledarbytet skedde. Då började det handla om pengar. Har du hunnit träffa några besvikna moderatväljare? Ja, men det har jag. Jag har inte hunnit prata med så många här idag, för jag har ju själv velat lyssna här på den här busschauffören som jag faktiskt vill betona har gjort det här på eget initiativ, vilket civil courage han har. Och när högern och högerns väljare ställer sig på gator och torg, det är inte högerns tradition. Då är det allvar och då är det dags för politiken att lyssna. Och då är det dags kanske för Moderaterna att fundera över om man verkligen har gjort rätt. Och då är man välkommen tillbaka. Det har vi sagt, det har Kristdemokraterna sagt. Vi är öppna för samstyre. Har du hunnit höra någonting vad besvikna moderatväljare har sagt till dig? Ja, det man framförallt har vittnat om, eller det som återkommer, det är att hade jag vetat det här innan valdagen, hade jag ens fått en signal innan valdagen, så hade Moderaterna inte fått min röst. Och det är just det att man känner sig förda bakom ljuset, att man gick ut på Facebook och sa rösta för ett samstyre, rösta på Moderaterna. Och sen gör man så här, utan politiska förhandlingar, och försöker skylla på någon annan. Vad tror du kommer hända med Moderaterna inför nästa val? Ja, om inte Moderaterna ändrar sig nu, eller några moderater i alla fall hoppar över så att vi får till någon slags samstyre, då kommer man ju, eller oavsett, vara irrelevanta för väljarna i Sölvesborg 2026. Och det tror jag att man vet. Så förhoppningsvis så finns det ju visdom och klokhet i delar av den moderata gruppen som förstår det och som kanske bryr sig mer om väljarna och politiken än dess ledares inkomster. Ja, det är ju så att den här Kit Mårtensson, som nu är den tredje moderata partiledaren i Sölvesborg på 4 år, som vi då har fått indikationer på att hon får börja vara kommunist. Hon har ju nu sett till att få en egen kommunalrådspost. Alltså då Sölvesborg har bara haft ett kommunalråd tidigare. Och nu minns jag inte om det blev på halvtid eller på heltid. Men det är ju fina pengar ju. Ja, alltså det som är så upprörande i allt det här är ju det som Louise beskriver. Att man precis ända in på valdagen höll den linjen att vi ska fortsätta med det här samstyret. Mm. Och så gör man efter valet bara en total kovändning. Det är faktiskt bedrägligt beteende gentemot väljarna, vill jag påstå. Alla partier är fria att göra sina olika uppgörelser och så vidare. Men du kan inte säga då innan valet att vi ska göra så här och sen göra någonting helt annat. Nej, och det helt andra du gör, det handlar uteslutande om att du som gruppledare vill ha ett välavlönat jobb som kommunalråd. Strunt i politiken. Jag går till den som ger mig mest betalt. Jag brukar vi kalla det. Ja, precis. Louise Eriksson la ut på Facebook igår ett väldigt allvarligt och argt inlägg. Nu är det slut med trakasserier mot M-gruppen. Precis som man kunde förvänta sig så är det ju väldigt många, kanske framförallt både M- och SD-väljare då, som är otroligt upprörda på Moderaterna och kanske framförallt på den här Kit Mårtensson. Och det var ju inte heller någon jättehögoddsare att en del människor skulle gå över gränsen i sin frustration och sin ilska. Och du sa ju det vid något tillfälle, att jag förstår den, det är inte så att jag sanktionerar det och man ska inte bete sig så, men jag förstår vad det beror på. Men nu vädjar ju... Man ska ju också tänka så här, att det här är ju människor som har blivit väldigt glada för att de har haft politiker som har lyssnat på vad folk vill och som har försökt att göra och även gjort Sölvesborg till en tryggare och bättre stad. Och så blir de så gruvligen svikna av politikerna. Alltså det är väl klart att man blir uppe, man ser liksom, jaha, nu ska jag inte våga skicka ut mina barn ensamma längre, för nu ska det bli här som i resten av Sverige. Så att jag har all förståelse. Men Louise, hon skriver ju nu här att nu får det vara slut med att ringa och skrika och förolämpa och rikta svarta blickar i matbutiker. Men det absolut mest intressanta i det här inlägget, det är ju att hon gör väldigt tydligt att
ytterst få i den moderata fullmäktigegruppen har känt till sanningen. Alltså de har blivit presenterade med någon lögn från den här Kit Mortensen, får vi väl utgå ifrån. Och att det är därför hon säger sluta och hetsa mot personer i den gruppen. För att det här, de, alltså man kan inte hålla dem till last att de har fattat ett beslut på felaktiga grunder. De har alltså inte känt till sanningen. Nej. Och det bådar ju gott, för om det är så, så borde ju ett flertal av dem hoppa över till antingen KD eller SD eller Solpartiet. Nej, Solpartiet är också med i den här vänsterkoalitionen. Ja, ja, konstigt att de kvisslingade sig på det här sättet. Det är intressant, de sista två meningarna där, Ingrid. Det blir nu upp till Moderaterna på riksnivå och dess partisekretariat att reda ut detta, är min uppfattning, och det utgår jag ifrån att man också kommer att göra. Jag kommer liksom många andra fortsatt att manifestera för ett samstyre den 19 november klockan 13 i Sölvesborg, för att jag tror på att det jag skriver ovan är sant. Mm-hmm. Det ska bli mycket intressant att se om Moderaterna riks på något sätt tar tag i den här situationen. Ja, de borde ju göra det, men jag är tveksam till honom. Vi får se, fortsättning följer, mina vänner. Nu kastar vi oss över spionskandalen. Kan du sammanfatta, Inge? Vad i hela fridens namn är det som har hänt här? Ja, man kan ju först fråga sig, vad är det som gör att Säpo anställer utlänningar? Ja, han är ju svensk medborgare, men alltså någonstans... Och jag säger inte att det inte har funnits svenska spioner, det har det definitivt gjort. Men man ser ju det som extra allvarligt att man sviker sitt land. Men har han svikit sitt land? Uppfattar han det så? Den här 42-åriga Peyman Kia, iranier då, han då har gjort en kometkarriär tydligen. Har varit väldigt skicklig och trevlig och sådär. Och har tagit sig väldigt högt upp. Han jobbade då ett antal år på Säpo. Och sen så jobbade han på den här militära underrättelsetjänsten MUST. Och det sista jobbet som han, vad jag förstår, fortfarande har kvar, men han kan ju inte arbeta eftersom han sitter häktad, på Livsmedelsverket, där han då blir någon slags stabschef åt generaldirektören. Och han har då tydligen varit jättepopulär och sådär. Och så har han då sin lillebror som inte har varit lika framgångsrik, som är den som har fått ta tag i själva, du vet, träffa ryssar och överlämna det på offentliga toaletter. Så att säga. Ja, precis. Ja. Mm. Jag slås bara av en grej här, utan att låta fördomsfull eller rasistisk. Det vet ju alla som ser och hör på oss att vi är absolut inte några rasister. Just Iran vet vi ju har ganska starka band med Ryssland. Absolut har de det. Och vi vet också att de har ett antal spioner bland sina landsmän placerade i Sverige. Exakt. Eller kanske värvade i Sverige. Vars uppgift är att bevaka då landsmän som det vet vi ju, det har du och jag dokumenterat vid ett flertal tillfällen. Jag läste precis nu, bara by the way, apropå de här protesterna som pågår i Iran. Vad ska vi säga, hijab-upproret, att det är en jäkla massa exil-iranier i bland annat Storbritannien som har fått personskydd därför att man är nu rädd att alltså den iranska regimen börjar bli så pass desperat inför de här protesterna att man befarar att de ska mörda folk i exil som de tycker är farliga då, va? Som pratar för mycket. Så att med det sagt så tänker jag då, vem, vad, hur och när har säkerhetsklassat den här människan, och hur har fåglarna något svar på liksom hur den proceduren har gått till? Det är klart att folk kan ju bli spioner och vända sig, kan ha ett oklanderligt bakgrund, men jag tänker just det med att kopplingen till Iran finns. Nu är det ju så att fåglarna kallar ju konsekvent Säpo för skräpo,
Så de har inga särskilt höga tankar om Säpos arbete och vilka människor de tar in. Men jag frågade ju specifikt om det här, hur kan det komma sig att man borde man inte vara... Det är ju verkligen sånt arbete där man tycker att svenskar borde vara i kraftfull majoritet, för att uttrycka det milt, i sådana tjänster. Nej, men de drabbades ju också av det här med mångfald. Oh, vi får inte vara rasister, och en iranier kan vara minst lika trogen Sverige som en svensk. Så det är en förklaring. Mm. Och sen också det att de är lite allmänt ding-dong. Alltså att de verkar inte ta, de heter säkerhetsminister, men de verkar inte ta det här med säkerhet på särskilt stort allvar. Men det märkliga är i det här fallet är att man startade en utredning redan i januari 2017. Det är alltså över 5 år sedan, Maria. Mm. Och då gjorde de en husrannsakan i storebroderns bankfack. Den genomfördes utanför bankens ordinarie öppettider, eftersom man på säkerhetspolisens sida vill vara säker på att den misstänkte inte skulle komma dit som kund under tiden. Och det har då tagit alla dessa år att komma fram till att nu har vi faktiskt bevis. Och så grep man då den här storebrodern först, och han var suttit häktad hyggligt länge, och sen en tid efteråt så grep man även lillebrodern, och han hade då förstört en hårddisk och slängt den i en papperskorg, men den hittade någon, och man har väl lyckats till viss del återskapa vad som fanns på den. Och då har lillebror sökt på en massa saker som flyktväg, backupplan, risken med att få ett längre fängelsestraff och möte med Raski. Och då tänker man ju ryssar, alltså, för de kallar sig själva det heter ju Raski på ryska, om jag har förstått rätt. Ja, fantastiskt alltså. I sina egna anteckningar skriver den yngre brodern: jag hade rätt angående hur mötet med Raski kunde gå fel, och exakt det hände. Yikes. Okej, okay. men han, den äldre brodern, har kvar sitt jobb på Livsmedelsverket, för det är ingen grund för uppsägning, såg vi deras GD säga, att man är misstänkt spion. Nej. Nej. Så det är väl kul för honom när han eventuellt blir utsläppt, kanske om 50 år eller någonting, för det hoppas vi på att om de här uppgifterna stämmer, att han kommer att få ett riktigt saftigt straff. Hoppas jag. Men det liksom lustiga eller märkliga med den här historien, det är ju att Livsmedelsverkets generaldirektör Annika Solström, hon började arbeta vid myndigheten 2015, och 3 år senare fick hon veta att denna person, Payam Kia, misstänktes för att vara spion. Så det har hon gått och vetat om sedan 2018, och sen har hon ändå gjort honom till stabschef, och då har ju en del anställda på Livsmedelsverket tyckt var väldigt konstigt. Men hon försvarar det här ungefär som att hon ville inte att han skulle misstänka att han var misstänkt. Nu vet jag inte om det är så många förfärliga saker om Livsmedelsverket man kan informera Ryssland om, men... Nej, jag vet inte, kan det ha men skulle det kunna vara så att de kanske har uppgifter om Sveriges matförsörjning och sånt som man inte vill ska komma ut? Ja, det har du rätt i. Jag vet så inte, kan ju vara sådana grejer. Ja, är det något mer fåglarna vill bibringa, ja, lyssnarna, alltså, och tittarna? Ja, för det första så är det så här att fåglarna tycker att det är väldigt, väldigt märkligt att han har kunnat gå under radarn under så lång tid. Och någon nämnde, jag får samma känslor som i fallet med Bergling, Stig Bergling, som också höll på, han var på 20 år eller någonting. Och enligt fåglarna hade han någon som skyddade honom. Och den fågeln fick exakt samma känslor för den här Payam Kia, att han har haft någon i systemet, högt upp i systemet, som har skyddat honom. Det är så, varför blir inte de med människorna utpekade och anklagade? Och då blir liksom så här, oj, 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 du skulle bara veta. Lilla gumman. Ja, det har varit så många spioner på höga nivåer som aldrig, som man har vetat om att de har gjort, men det har aldrig blivit offentligt. Och jag fick ur fåglarna namnet på minst en talman, flera ministrar, ett otal statssekreterare, militärer och politiker från olika partier som har lämnat uppgifter till Ryssland. De allra flesta från C och S och V, sossarna och Vänsterpartiet. Mm. Jag fick namn, men jag fick absolut inte nämna namn.
Nej, då ska vi inte göra det och göra fåglarna upprörda, men det är ju intressant att notera bara som en by the way grej att i dessa tider när liksom Rysslands vänlighetsanklagelser far åt alla håll och kanter och det räcker att man säger att jag tror vi ska försöka få slut på det här kriget i Ukraina och kanske fredsförhandlingar och så är man då älskar Putin och man är i princip rysk spion, men sen verkar det ju finnas en massa riktiga ryska spioner lite här och där i det svenska samhället och det är det ingen som... Nej, som har hållit om ryggen. Nu, om någon av dem hade kommit med det idag tror jag det hade varit annorlunda. Men du vet, sossarna och vänsterpartisen i grunden så gillade de ju Sovjetunionen och så. Ja, så är det ju. Nu, Ingrid, vi lämnar spionbröderna därhen. Det ska bli intressant att ta del av utkomsten av den rättegången och vad de får för straff och lite sånt där. Vi hoppar vidare till det här med yttrandefriheten. Vad är det egentligen de vill göra? De vill ändra grundlagen just för att Sverige inte ska få problem med främmande makt. Det är väl ungefär det de säger i ett nötskal, va? Ja, det står då så här, eller bland annat har då Sveriges Radio och Sveriges Televisions VD sagt att de tycker att det här är fruktansvärt och de säger att lagförslaget handlar om utlandsspioneri men riskerar att få en återhållande effekt på visselblåsare och andra viktiga källor för granskande journalister. Journalisterna själva skulle också känna sig tvingade att välja att inte publicera viktig information för allmänheten. För att om, alltså, så här har jag förstått det. Om man som journalist eller visselblåsare eller någon annan slags person, YouTuber någonting, avslöjar saker som kan störa Sveriges relation till främmande makt. Nu har vi det här med NATO-medlemskapet, om någon skulle gräva fram att det här är egentligen en krigsorganisation och sådär, så skulle man alltså kunna dömas till fängelse. Och då kan man säga så här att det finns de som är jätteupprörda. Samtliga det journalistförbund och liksom stora mediehus och så har ju varit jätteupprörda. Och även Nils Funke som väl är Sveriges främsta yttrandefrihetsexpert. Han säger att en sån här lag hör inte hemma i svensk grundlag. Nej, precis. Och vid samma artikel så konstaterar man då att konstitutionsutskottet ställer sig bakom den nya grundlagsändringen om utlandsspioneri, vilket gör det straffbart att lämna uppgifter som kan störa Sveriges förhållande till andra stater och organisationer, Ingrid. Och organisationer. Just det. FN, World Economic Forum och vad det nu kan vara. Ja, det känns obehagligt i hela kroppen och de har ju försökt att få igenom detta sedan 2016. Men då var det så många som var kritiska så nu har de ändrat och skruvat och mildrat orden och så. Men frågan är vad det egentligen är. Är det så att de vill få tyst på obstinata journalister? Alltså att de vet ju att de har mainstream-medierna i sin hand, men nu växer det ju fram så många alternativa duktiga journalister som kanske inte äter ur deras hand och kanske då skulle göra något i stil med vad Julian Assange gjorde. Exakt, precis vad jag tänkte på, sådana som Snowden och du vet, alltså visselblåsare. Det känns som ett enormt sluttande plan detta. Och Gunnar Strömmer, vår nya justitieminister, tack så mycket. Och även moderaten Eriksson Ubbhult, vad heter han? Jan Eriksson i Ubbhult kallar han sig. De tycker att det här är, det är jättebra. Det handlar inte om journalistik utan det handlar om att skydda Sverige och sådär från angrepp och spioneri. Att alla andra länder har såna här lagar. Vi har en lucka i lagen här. Men det är ju just det som är så fantastiskt med Sveriges lagstiftning som den är, va? Det är ju det som har gjort... Alltså vår yttrandefrihetslagstiftning är unikt stark och det finns ju en anledning till att man har velat värna den. Men ska vi kolla lite på hur Gunnar Strömmer förklarar och försvarar de här lagändringarna? Gör vi. Den här ändringen behöver göra så att vi ska kunna
möjliggöra ett ännu starkare skydd för Sveriges trygghet och säkerhet. Ett starkare skydd mot spioneri så att vi får samma skydd som andra länder har. Och då finns det några luckor i lagstiftningen som vi vill täppa till. Och då krävs den här grundlagsändringen för att möjliggöra det. Vi tycker att man går för långt. Det är inte så att vi tycker att det är bra att man håller på med spioneri. Men det som man gör nu med det här lagförslaget är ju att man inskränker mediernas rätt att kunna granska egentligen. Jag tycker det är bra att debatten förs, men jag ser inte att det finns något fog för den rädslan. Det står väldigt tydligt i lagen att om en granskning eller en publicering eller ett utlämnande av information sker så att säga i ett syfte som inte handlar om spioneri, då träffas inte det heller av den här lagstiftningen. Nej, det låter ju betryggande att han säger så. Men vi vet att politiker har en förmåga att liksom lägga orden så att man ska känna sig lugn när det i själva verket har andra syften. Och jag vet inte, Gunnar Strömmer låter väldigt övertygande, och det kanske är så att vi har haft en lucka i den här lagen. Det kanske inte alls är något farligt, men som sagt, det blir ett slutande plan. Och så kan man säga, han tycker det är bra att debatten förs. Jaha, varför förde han inte själv någon debatt när det första gången klubbades igenom i riksdagen i våras? För att man ska kunna göra så här grundlagsändring så krävs det ett riksdagsbeslut, ett val och ett nytt riksdagsbeslut. Och det är det sista riksdagsbeslutet de tänker ta på onsdag. Och det verkar ju bara vara Vänsterpartiet som är emot, eventuellt också Liberalerna, men det kan de väl inte vara nu. Nej, det får de. Jag vet inte om det sägs någonting om just det här i tidavtalet eller om det faller utanför ramen för det. Men det är så här också, Ingrid, att vägen till helvetet är stensatt med goda avsikter, eller vad säger man? Goda intentioner. The road to hell is paved with good intentions, säger man på engelska. Och det kan mycket väl vara så att avsikten är bra. Det är ju många lagar som har stiftats i många länder genom åren, men som sen har missbrukats. Mm. Och här känner man ju i magen att det finns ganska stor potential att missbruka detta. Därför att, han säger här, Gunnar Strömmer, om avsikten är journalistisk granskning och så vidare. Ja, men hur ska man kunna visa att det var avsikten? Jag menar att Edward Snowden läckte till WikiLeaks och Julian Assange var ju med i akt och mening att göra en journalistisk publicering, antar jag. Men det har ju inte hindrat USA från att jaga honom över hela världen och driva honom till att bli rysk medborgare, där han är det enda stället i världen som han tror sig kunna få skydd. Det har inte hindrat Julian Assange själv från att sitta inspärrad i, vad är nu, 10 år eller på totala koko-anklagelser och så vidare och så vidare. Så nej, det är läskigt. Och jag menar, varför, alltså, om det inte hade gällt journalistik, nu ska vi säga det också, att det är klart att det kan finnas journalister som också är spioner. Det ska man ju inte, det är klart att om någon under journalistikens täckmantel lämnar över uppgifter, så jag menar, det är bara jättesvåra bevis. Och hur ska du veta? Och jag menar, säga att någon, det kanske är så att den här lagen även gör att journalisterna inte vågar granska sådana här saker och inte vågar publicera dem, eller att chefredaktören och ansvarig utgivare, om jag förstod det rätt, så skulle både reportern och ansvarig utgivaren kunna dra sin förrätta om man har publicerat någonting som makten anser är spioneri. Ja, jag tycker inte det känns bra spontant, men det lär väl gå igenom då. En som är fullständigt rasande är ju Johan Mesterholm. Han verkar ana sig till att det finns baksidor med detta, i linje med ungefär det jag sa precis, att det här kan komma att användas på ett sätt för att täppa till truten på kritisk granskning. Och som sagt, nota bene nu att det inte bara är Sveriges relation till stater utan även organisationer. Det gör mig
skull. Ja, för det var till exempel, vi kunde läsa i Det goda samhället häromdagen en krönika av Lars Hessler, där han säger den 16 november krossas troligtvis den svenska tryck- och yttrandefriheten, och så tar han exempel på saker han själv har skrivit om det här med hur Sverige har mutat sig till topposter i FN. Mm. Margot Wallström, att Isabella Lövin fixade så att Sidas dåvarande generaldirektör, förlåt, Petri Gornitska, 2016 utsågs till ordförande för kommittén för bistånd, och då lovade man, för att hon skulle få det jobbet i den fina positionen, så skulle den svenska regeringen stå för hennes lön under 2 år. Och alltså, han har massor med exempel på saker som möjligtvis kommer att bli olagligt att publicera. Mm. Ja, det är inte bra, Ingrid. Inte bra. Det är min bestämda uppfattning. Men du, ska vi ta oss vidare till det här med roffarmentaliteten? Mm. Jag tror det är väldigt många lyssnare och tittare som känner som du och jag gör, att det här är ett fenomen som är fruktansvärt upprörande. Mm. Alldeles oavsett hur mycket pengar det handlar om. Om det handlar om liksom 10 000, 100 000, 100 miljoner eller vad det nu är. Just det här att bedrägligt beteende grasserar i Sverige. Ja, och då, det är ju då Expressen som har dragit fram den här granskningen. Det har ju gjorts tidigare också, men nu blev det liksom aktuellt igen. Och då har de då kollat just det här med läxhjälp. Och det är ju då föreningar, och så söker de pengar och säger att ja, vi i den somaliska föreningen, det här och där, vi vill hjälpa våra barn med läxor. Och tänker då Skolverket, ja men visst, här får ni några miljoner. Och då är det så här, alltså nu ska jag vara lite rakt på sak. Mm. Då kommer det till Sverige människor som får barn vars förutsättningar att klara skolan är betydligt sämre än svenska barn. De kommer hit, vi ska lägga en massa pengar, och samtidigt som de beter sig illa mot svenska barn och kallar dem svennejor och allting, så ska vi då av våra skattepengar försöka hjälpa deras barn att uppnå samma goda resultat i skolan. Som om det bara hade med läxor att göra. Det har ju med IQ att göra. Men det är väl klart att det blir bättre om man får extra hjälp med läxor. Och då har Sverige tänkt så. Ja men titta. Ja men det ska vi satsa pengar på. För då kommer det inte vara så stora skillnader. Då får de lika bra på de här PISA-testerna och så. Och så har man bara kastat ut pengar. Utan att för ett ögonblick tänka. Det här är kanske roffare, fipplar och bedragare. Som bara vill komma åt billiga pengar. Men det är precis vad det visar sig vara. I grunden här finns ju, vi kan konstatera att av den här Nina Svanberg som har gjort den här granskningen för Expressens räkning, hon konstaterar att ett 20-tal läxhjälpsföreningar nu återkrävs på miljonbelopp, och du nämnde någon siffra, 225 miljoner. Totalt sedan läxhjälpsgrejen började 2014. 225 miljoner. Nu kanske inte alla har gått rakt i sjön. Men många av dessa miljoner har bara gått i fickorna. Ja, och hon spottar också en massa siffror här. Fördjupad kontroll, 23 föreningar av 30 blev återbetalningsskyldiga 2021. Och så vidare och så vidare. Totalt handlar det om 32 år. Bla bla bla. Ja, hur som helst. Hanif Bali nämnde ju han har gått krönika igen. Och han nämnde i den att det är av de misstänkta föreningarna så är det just somaliska föreningar som står för 99%, va? Det var 22 av 23 eller 31 av 32 eller ja, hur många det nu var. Och då vill jag bara påminna dig om en sak, Ingrid. Nämligen Ayaan Hirsi Ali's bok Nomad, om när hon kom till Holland som somalisk flykting. Mm. Och hennes berättelse om hur hon och hennes somaliska landsmän var helt
förbluffade över alla bidrag som bara regnade över dem. Här får ni möbler, här får ni det, här får ni detta. Mm. Och Ayan är ju en vansinnigt intelligent människa, men hon var ju ändå så pass kulturellt somalisk att hennes tanke, skriver hon själv i sin bok, var wow, gratis grejer. Mm. Och de fick klumpsumma med pengar som de la på helt sjuka saker. Liksom. Du vet, så här prydnadssaker, storbilds-tv:ar. Alltså, det skulle egentligen gå till uppehälle. Och, men de är liksom inte vana vid att hushålla med pengar på det sättet. Och det finns också ett somaliskt ordspråk som går ut på någonting i stil med att när det regnar så vilar herden eller någonting. Alltså att i den kulturen så är det så att får du en massa saker så behöver du inte själv göra någonting. Det är en utpräglad herdekultur som styrs av årstider och, är du med? Ja, visst, och så väsensskild från vår lutherska kultur där vi alltid har Luther sittande på axeln och säger ajajajaj, nu råkade du få en massa pengar här men du går fortfarande till arbetet, du sköter dig, du gör din plikt. Och i den kulturen är det så, får du en massa pengar så ska du naturligtvis ta emot dem och då kan du ju ligga på soffan, sitta och fika resten av dagen liksom. Alltså, det här måste någonstans folk förstå, att vi har att göra med två kulturer som inte kan vara mer olika. Nej. Än den svenska och den somaliska. Ska vi lyssna på ett litet klipp där Sveriges Radio, de intervjuar Nina Svanberg och en kvinna från Skatteverket. Och då är det igen så, de har vetat om detta hela tiden. Men de får ju inte lov att tala om det för andra myndigheter på grund av de här sekretessreglerna. Vi ska lyssna lite på hur det låter också då ni har dykt upp och försökt konfrontera någon av de här föreningsledarna. Vi ska höra. Jag har polisen här framför mig. Nej, du kan stoppa. Vi har lite frågor om det, för att... Men du kan boka oss alltså, du kan inte skriva in gas alltså. Ja, Nina Svanberg, det låter som att ni har haft det lite svårt att få prata med de här föreningarna. Hur har de reagerat? Ja, men det har varit svårt att ens få tag i någon representant för de här olika föreningarna. Och de vi väl har fått tag på har varit väldigt ovilliga till att svara på frågor. En oförståelse till ens varför de behöver svara på frågor. Att vad har vi för skyldigheter att svara på de här frågorna när du hör av dig? Och det här är ju också vanligt när de blir... ålagda att skicka in dokumentation till Skatteverket, Skolverket. Man har ingen dokumentation på vad man har gjort om man ens har haft någon verksamhet. Mm. Vi ska koppla in en till gäst, Susanne Howard, samordnare på Skatteverket med oss från en studio i Göteborg. God morgon, Susanne. God morgon, god morgon. Kände ni till att det här förekom? Vi kan väl säga så här att vi har ju tittat på förekomsten av det här med bidrag och så till föreningar under en period, men vi har ju vi får inte in några uppgifter eller någon information om vilka föreningar som får bidrag eller från myndigheter och så, utan vi får ju titta på olika myndigheters hemsidor och sånt för att se vilka föreningar som har fått olika bidrag, och då kan vi konstatera att en del av dem som har fått bidrag inte ens var aktiva eller att vi inte har haft någon kommunikation med dem. Och det var väl det som var anledningen till att vi bestämde oss för att vi skulle titta lite närmare på och se om de här farhågorna om att det fanns risk för att det gick ut felaktigt var riktiga. Men bara så jag förstår, ni har förstått att det har pågått fusk i den här typen av... Vi har tänkt att vad konstigt att de här föreningarna har fått bidrag för att göra någonting och ganska stora belopp. Och det är inte bara läxhjälp kan jag säga, utan det gäller ju många myndigheter som betalar ut bidrag till ideella föreningar, att många gånger så har man en betydligt bättre kommunikation med dem än man har med Skatteverket, och talar inte om ens om man byter adress och så. Just det. Och vad är det som, det här är ju inte första gången som det avslöjas först med just läxhjälp. Hur kan det här få förekomma år efter år? Vad är det med systemet så att säga som gör att det här bara fortsätter? Jag tror att det handlar väldigt mycket om att vi i Sverige har en historiskt ganska grundmurad tilltro, och att man alla förutsätter att ideella föreningar är av godo och att alla vill göra rätt. Och den bilden behöver man nog ha en lite mer, behöver få en lite mer nyanserad bild av, för att
Det är ju så att finns det ingen kontroll eller väldigt liten kontroll, men det är väldigt stora pengar som går att få, då kommer det ju också oseriösa aktörer del i alla sammanhang och så. Så att, men är det naivt då att tänka att man kan ha ett sånt här tillitsbaserat bidragssystem? Jag tror att man i alla fall behöver inse att det finns ett ganska stort behov av att man börja kontrollera i större utsträckning, och att man faktiskt förstår att även bland föreningar så kan det finnas personer som egentligen inte vill någonting annat än att få ta del av bidragspengarna. Då ska jag säga här att jag tycker inte alls att man ska hålla på med kontroller. Jag tycker man ska dra in slut. Varför ska ideella föreningar ha bidrag från staten? Alltså, jag förstår att när Sverige gick från bondesamhälle till industrisamhälle, när demokratin infördes, så ville man uppmuntra människor att bilda sig, och då bildades bildningsförbunden, och då ville staten ge bidrag till det så att de kunde så att inte det kostade så jättemycket för folk att gå och lära sig engelska eller vad det nu kunde vara för någonting. Men sluta, det är 100 år sen. Varför ska föreningar idag, alltså då är det att vi har, ja men det har så vi alltid haft, och föreningssverige är jätteviktigt, det finns inget land i hela världen som har så mycket föreningar som vi har. Det finns kanske en anledning till det, nämligen just att som förening så kan du utnyttja systemet så till den milda grad. Precis. Du kan leva gott på det. Så att förutom att Sverige öser bidragspengar över en massa, ja vad ska vi säga, terroristföreningar typ, alltså rena antidemokratiska rörelser av olika slag, så går det också till rena bedrägerier via den här bidragsverksamheten då. Alltså någon måste ju rensa upp i detta träsket, Ingrid. Ja. Och det måste regeringen ta sig en titt på. Alltså här finns ju hur mycket pengar som helst att tjäna. Vi kan ta bort plastpåseskatten imorgon. Ja, precis. Jag ska säga det också, att i Hanif Balis krönika som han skrev med rubriken Läxhjälpsskandalen avslöjar välfärdens svaga punkt, vilket han har helt rätt i. Så skriver han att Skolverket själva har bara hunnit granska 2020 års bidrag, så de ligger ju långt efter Expressen i den här granskningen. Men de kom fram till att av 23 föreningar som krävts på återkrav, konstig formulering, har 22 somaliska kopplingar. Så att det här släktnätverken är framträdande. Så det här är ju uppenbarligen en födkrok som man inom den communityn har hittat då. Ja. Och så just det med att alltså inte nog med att Skatteverket, när de börjar granska någonting, inte får lov att meddela andra myndigheter det, utan att myndigheterna i sig, hon sa ju den här skattemänniskan att de vet inte vilka föreningar som får bidrag och som ska skatta för det, utan det får de gå in på myndigheternas, Skolverkets hemsida och säga, vad är det för föreningar? Och så försöker de få kontakt med dem, de finns inte på den adressen, de finns inte på det telefonen. Det är ju inte klokt. Och vi har sett det många gånger, du och jag, Skatteverket verkar vara en av få fungerande myndigheter i Sverige. Men de är bakbundna, för de får inte informationen, och när de själva gräver fram det så får de inte lämna över det till andra. Men det står väl i alla fall i Tidöavtalet, vill jag minnas, att detta ska förändras. Eller så. Ja. Det vill jag också minnas, ökat informationsutbyte från mellan myndigheter, att det var en av punkterna. Men vad som gör situationen än värre, Ingrid, det är ju då att även politiker har börjat roffa åt sig, och säkert andra också, för att ni ska ju inte tro att det här, att det bara är människor med utländsk bakgrund som ägnar sig åt sånt här. Det har, som du och jag ser det, så har du smittat resten av samhället också, så att allt fler svenskar tänker att ja, men kan de så kan ju jag. Ja, visst, och då är det framförallt politikerna. Ja, vi har ju då tidigare pratat, tror jag, om den här Staffan Körnhammar, han på bilden, moderat, som då höjde sin egen lön 30% eller vad det var, och nu så lät han meddela häromdagen att han avgår från alla sina uppdrag, och de sänkte ju också lönerna sen. Men nu kan vi ju läsa om att sossarna som styr Eskilstuna, de har gjort samma grej.
De har gett sig själv kraftiga lönehöjningar. Det står om en Ann-Sofie Wågström som är då kommunfullmäktiges ordförande, har ett halvtidsuppdrag. Som tidigare, för denna halvtid fick hon 21 450 kronor i månaden och nu får hon 35 750 för ett halvtidsjobb. Du vet hur många människor skulle vara glada för den lönen i månaden. Ja, verkligen. Och så har vi Jimmy Jansson, kommunstyrelsens ordförande, alltså Eskilstunas starke man. Vi har pratat med honom några gånger, för han är ju rasande på det här med kriminaliteten. Och så. Han passade på att höja sin lön. Ja, det blev helt enkelt, för båda blev det en lönehöjning på 60%! Mm. 60%! Alltså vanliga arbetare kommer inte att knappt få 3%. Och de tycker alltså att det är vi värda. Och det här visar Maria. Du kan inte låta politiker bestämma sina egna löner. För då sätter roffarmentaliteten in. Mm. Ja men alltså vi gör så mycket. Åh, jag skulle bara veta hur mycket vi arbetar. Åh, vilket ansvar vi har. Ja men det är vi värda. Tycker du inte det, Lisbeth? Jo, det tycker jag, Jimmy. Och det finns en koppling här också, Ingrid, till Sölvesborg som vi inledde programmet med idag. Yeah. Där har vi ju roffarmentaliteten igen då, och det är ju det som har, i det fallet Moderaterna har uppvisat, att de skiter i politik då, och väljare och alltihop. De ska bara ha sina betalda platser i kommunen då, i nämnder och vad det nu är. Jag vet inte hur man ska få bukt med det heller. Inte komma till bukt utan få bukt. Ja men alltså det är väl lätt. Alltså att det får ju inte helt enkelt inte vara politikerna själva som klubbar igenom sina löneförhöjningar. Jag tänker också, vilken nivå tycker man är rimlig för en, som den här Jimmy Jansson då, han är ju som du sa kommunstyrelsens ordförande och får man förutsätta jobba ganska mycket och sådär. Och om jag räknar rätt här på Samnytts uppgifter så har han nu 70 000 i månaden. Mm. Är det rimligt för en kommunstyrelseordförande? Eller är det inte det? Ja, det står ju i sista utgången här i Samnytts artikel så står det att Eskilstuna placerar sig efter rekordhöjningarna som en av de kommuner i Sverige som ger sina styrande politiker de högsta arvodena. Ja, därför att, och då är, men problemet som jag vill komma till är, Ingrid, vad drar det till sig för människor? Jag menar inte att man ska sitta och jobba, för jag tror att det är ganska mycket hårt jobb och ganska mycket som är rätt så tråkigt när man håller på med kommunpolitik. Det är liksom eviga möten hit och dit och det är tjat i liksom, du vet, kommunfullmäktige och så vidare. Så det är nog ganska mycket segt slit. Så jag säger inte att de inte ska ha en schysst lön. Men vad är en schysst lön? Och liksom, var går skiljelinjen där liksom normala, bra människor tänker att jag hade gärna velat bli kommunpolitiker, men det är så fruktansvärt dåligt betalt så jag tänker inte sluta mitt civila jobb för att ägna mig åt en... Nej, och det är ju det man brukar försvara det med, att vi måste dra till oss de bästa människorna. Mm. Det räcker ju att inventera vad det är för folk som sitter i riksdagen, så kan man konstatera att det har inte dugg med saken att göra. Men jag vet inte, och kommunerna, det är väl det kommunala självstyret då, men hellre att man hade sagt att nej, det är för Sveriges kommuner och regioner bestämma. Mm. Och så ska samma gälla för hela landet. Det kanske hade varit en bra grej, någon slags kollektivavtal så att säga för kommuner. Alltså i den frågan tycker jag inte det vore så farligt om det kommunala självstyret naggades i kanten. Däremot var det ju fruktansvärt att de tvingade på alla kommuner så kallade flyktingar. Det var ju verkligen ett ingrepp, men kunde de göra det så kan de göra detta. För det här är, alltså, och det, du vet, det föraktet det föder. Kanske vi äntligen ska börja prata om politikerförakt igen. Det får man ju inte göra nu längre, för då är det hot och hat. Men föraktet vi känner för människor som inte gör någonting, som inte vågar säga sanningen. Nu har då Jimmy Jansson varit ganska frispråkig, men han är ju trots allt sosse. Men och bara liksom skiffla runt problemen. Att de ska sitta där och få sådana feta löner. Nej, jag tycker det är... Ja, precis. Exakt. Och det är det jag är lite ute efter, det. Att det är en balansgång här. För att man vill dra till sig bra folk som inte gör det för pengarna. Mm.
Men det kan heller inte vara så dåligt betalt att det här braa folket tänker, jag hade gärna gjort det, men det har jag inte råd med. Mm. Är du med? Alltså man måste hitta en rimlig och schysst nivå. Och precis som du säger, alla sådana här historier föder sånt bottenlöst politikerförakt och förtvivlan. Och när vanliga människor som har kanske, inte vet jag, 30 000 i månaden eller någonting, 30-35, du vet. Mm. Och sliter som galningar på heltid. Och då hör att det sitter någon kvinna där som har, hon har lika mycket betalt som jag har på heltid för en halvtidstjänst där hon glider ut och in i kommunhuset. Ja, ja, och nu har vi pratat om två specifika saker. Det är politikerna som roffar åt sig och det är de här föreningarna som roffar åt sig. Och nu ska vi titta på ett klipp med Henrik Jönsson. Det är inte från i lördags, det är från förra lördagen, men vi tyckte det passade bra in här. För han visar ju att från kommunerna själva så flödar ut pengarna, bara kastar ut pengar. Mm. Varje år delar svenska staten ut miljardbelopp i olika typer av stöd till näringslivet. Dessa stöd ökade från 34 till 45 miljarder kronor mellan åren 2015 och 2020 och är i stor utsträckning fokuserade på så kallade gröna omställningsprojekt. Samtidigt visar den statliga förvaltningsmyndigheten Tillväxtanalys egen utvärdering entydigt att dessa stöd inte gör någon nytta. Det går inte att påvisa någon signifikant koppling mellan erhållande av stöd och företagens omsättning, varken på kort eller lång sikt. Slutligen ser vi i tabell 5 att inkluderande av direkta sysselsättnings- och investeringseffekter ej heller ändrar på resultaten. Det går inte att påvisa någon signifikant effekt av stöden på de stödmottagande företagens omsättning. Däremot går det att identifiera flera direkt kontraproduktiva ekonomiska konsekvenser av statens stödpolitik. Skattebetalarnas rapport Den industripolitiska återvändsgränden 2.0 fastslår exempelvis: den mest skadliga industripolitiken, så kallade Green Deals, är också den formen av stödpolitik som växt mest, såväl i popularitet som i anslag under det senaste decenniet. De gröna bubblorna har i flera kommuner utvecklats till svarta hål och miljardskulder. Exemplen på denna förment gröna kapitalförstöring är många. Gävleborgs län beslutade till exempel nyligen att sälja sin olönsamma och kraftigt bidragsdopade satsning på vindkraft till en förlust på 120 miljoner skattekronor. På liknande sätt tvingades nyligen det kommunala energibolaget Göteborg Energi att lägga ner sin stödfinansierade satsning på grön gobigas till en förlust på nära 2 miljarder kronor. Ett tredje exempel är hur Örnsköldviks bidragsstödda investering i grön etanolproduktion orsakade kommunen så kolossala förluster att det har lett till att man nu, med en samlad skuld på runt 4 miljarder kronor, blivit en av Sveriges mest skuldtyngda kommuner. Liknande projekt bedrivs just nu runt om i hela Sverige av kommuner som med bidrag uppmuntras att ta enorma risker för att bli världsledande, generera hållbar tillväxt och skapa gröna jobb genom dåligt underbyggda högrisksatsningar. Faktum är att dessa bevisligen kontraproduktiva stöd på bara ett enda år skulle ha kunnat finansiera Norrtäljeordförandens lönehöjning under 160 256 års tid, vilket alltså hade räckt för att till fots besöka varenda ort i Sverige och hålla ett tal om ekonomiskt ansvar 11 446 gånger. Men svenska staten slösar inte bara bort enorma summor på att stötta misslyckade satsningar. Man upphandlar även enorma mängder av misslyckade satsningar helt själv. Här, Ingrid, har vi ju egentligen det verkligt, verkligt stora problemet. För att, okej, bidrag
som fuskas med och så i alla ära, höll jag på att säga. Det är upprörande nog, men det här är ju en miljardrullning som jag inte tror att någon har koll på överhuvudtaget. Nej. Hur stor den är. Nej, precis. Och att det blir, att det går modig saker. Och nu har det då väldigt länge varit modig med gröna jobb, gröna avtal, grön energi, grön framtid. Så de har kunnat sätta grön framför någonting och så har pengarna bara kastats ut. Och de har även lurat kommunerna att satsa på saker som vindkraft, som Gävle då, som fick bara ge upp allting för att det har gått med fruktansvärda förluster. Mm. Och det är någonting konstigt det här med hur människor hamnar i nästan i, som i trans när det blir något så grönt, grönt, oj, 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 vi ska leda, vi ska vara världsledande och allt som man säger där. En mini-massformation. Jag vet inte om du såg det där klippet med Neil Oliver som jag skickade till dig precis när vi började spela in idag. För han pratade om just det här med den gröna rörelsen, miljö, klimatgrejen och det som en religion. Som jag säger, att det bär alla sektornas prägel. Och det innebär i sin tur, det öppnar liksom för korruption. Därför att du kan trycka in lite vad som helst under den. Ja. Rubriken under den och ingen kan säga emot dig, för då är du klimatförnekare, du vill att jorden ska gå under och så vidare. Visst, du äter små barn till frukost och så. Nej, men det är, och vi behöver en tillnyktring. Vi behöver en återgång till Axel Oxenstiernas oväldiga tjänstemän. Vi vill ha torra, trista paragrafryttare som absolut inte skulle stoppa en krona fel eller ge ut pengar utan att kontrollera vart de går. En framför pärmbärarna helt enkelt. Vi vill återupprätta deras rykte. Du sa för några år sedan körde du ofta med det här man med brun portfölj typ. Ja, just det. Själva sinnebilden för svenska tjänstemän och gärna en återgång till dig. Alltså, och rätt ska vara rätt och så vidare. För det här är så skadligt rent moraliskt för och precis som jag var inne på tidigare, det är ringa på vatten i allting. Alltså att man behöver inte vara ärlig. Allt det eroderas. Ja, och det är liksom, vadå? Skattebetalarnas pengar. Men som Henrik Jönsson säger i det här programmet, han citerar Gustav Möller utan att säga att det kom från Gustav Möller, att varje förslösad skattekrona är en stöld av folket. Och det är precis det som måste, det tankesättet som måste in. Skattepengar är inte liksom gratispengar. Det är vi som jobbar och sliter och betalar skatt som säger till, och så sitter ni bara och sprätter bort det. Och det är så att de kastar ut det på människor och bara roffar åt sig. Nej, ordning och reda får det vara nu. Ja, jag instämmer fullständigt. Och nu är det då hög tid att knyta ihop vår måndagssäck. Om man gillar det man ser och hör här idag, Ingrid, vad gör man då? Ja, om man inte redan nu kan alla siffror så går man in på ingridomaria.se, så hittar man swishnummer, bankgironummer, man hittar donorboxen, man hittar medialink-knappen. Och vi tar mycket tacksamt emot både små och stora belopp. Och tänk på det här med många bäckar små, så att vi fnyser inte åt en 20 eller så. Och därför att vi har ju inga statliga bidrag och vi skulle aldrig ta emot några statliga bidrag. Vi lever på er kärlek och era donationer så vi kan fortsätta vårt Sverigeredande opinionsbildande arbete. Ja, och glöm inte att tumma upp på YouTube, kommentera och dela programmet. Om Gud vill så hörs och ses vi igen på torsdag, och fram till dess får ni ha en underbar vecka allihopa, och jag säger som vanligt, Gud välsigne. Gud välsigne.